Hyresgästerna i kvarteret Skölden i Funkarbo är minst sagt upprörda. Kommunen tänker bygga ett ålderdomshem med 14 stycken servicelägenheter på deras gård. Barnens lekplats och kvarterets naturliga samlingspunkt ersätts nu med några buskar och ett par sandlådor. Först och främst så tycker vi att den här idén inte är genomtänkt. För att det är så många saker som har kommit upp i efterhand som varken Kalmarhem eller äldreomsorgen har tänkt på, tycker vi. Vad är det som har kommit upp? Ja, framförallt så har de äldre boende i området är ju inte intresserade av detta ålderdomshemmet då. Och sen dessutom så finns det så många barn på den här gården som vi inte tror kommer, ja, det kommer bli konflikter helt enkelt mellan äldreboendet och barnen. Vår utgångspunkt i det hela, det är ju då att vi har väldigt mycket äldre människor i vårt Funkarboområde. Och tanken är ju här att de ska kunna bo kvar i sin hembygd även när då deras behov av omsorg ökar. Du har bott här snart 40 år. Ja, och du vill i området och vill bo kvar. Jag vill ha träden kvar och jag kommer aldrig flytta in i ett hem, för att det skulle jag inte kunna se min gamla lägenhet. Jag skulle gå upp i trappan och sitta där. Och jag längtar ner och jag har bott här förut och här vill jag bo. Så kommer jag sitta gammal och senil. Så du vill ju inte att de ska bygga ett nytt hus? Absolut inget. Jag kommer inte bo här. Men om ni ska få stoppa det, hur ska ni göra? Vi får kedja fast oss i träden då. Kommer du göra det? Det kommer jag nog göra, ja.